Startbilen rullar, klart för start, lopp 5. Och då är det dags för andra avdelningen på V5-spelet. Vi har 9 hästar bakom startbilens vingar. De kommer och har cirka 100 meter kvar till start. Startbilen, den axar och de är iväg mellan hästar 4 och Nuva BB. Där finns 3 Iva Chess, mitt i banan 5 Boost Lane. Följer de 8 Kellogg's Sisu. Invändigt även 2 Robin Rest som följer som tredje på innern. Där invänder längre bak 9 Origo Band. 4 Onva BB är den som leder, gör det före 3 Iva Chess. Följer där bakom, gör den galopperande 8 Kellogg's Sisu längre bak. Först häst i andra spår blir det för 5 Boost Lane, invändigt 2 Robin Rass. Så följer som tredje på innen, lägre bak 9 Origo Band som fjärde inner. 500 meter, 13,5. Det går undan för hästarna som har tjänat högst 15 000 i karriären. Det är 4 Onua BB som leder, gör det med någon längd ner till 3 Iva Chess. Först häst i andra spår 5 Boost Lane, invändigt 2 Robin Rass. Andra ytter 7 Frillo. Som tredje från fjärde in är 9 Origo Band, där bakom 1 Taylor. Avslutar invändigt gör 6 Front Lane. Luckan är 1 Lotta Kellogg Sisu. 4 Onuva BBS på väg till 1000 meter. Följer fortsatt där bakom. Det gör invändigt 3 Iva Chess. 1000 meter, 15,1. Då har vi alldeles strax varvet kvar till mål. 4 Onuva BB, fortsatt ledningen, invänder 3 Iva Chess. Först häst i andra spår 5 Boost Lane, 7 Frillo, andra ytter, tredje ytter 1 Taylor. Följer med bakom, det gör 2 Robin Rass som tredje inner, fjärde inner 9 Origo Band. Avslutar klungan, det gör 6 Front Lane. Jättelucka ner sedan till 8 Kellogg Sisu. Diskvalificerad nummer 8 Kellogg Sisu, Tim Lorentzson. Fortsatt 4 Onuva BB som leder med mindre än 700 meter kvar till mål på utsidan. 5 Boost Lane framåt där bakom, 7 Frillo som tredje. Hon har även med sig 1 Taylor som finns via andra spår. Vi kommer upp till 1500 meter på 16,3, snart in i slutsvängen. 4 Onuva BB tar emot 5 Boost Lane som pressar på utsidan. Lucka skapas till 7 Frillo som fjärde, 1 Taylor. Som hakar med bakom, då galopperar 7 Frillo. 5 Boost Lane kopplar greppet via andra spår. 4 Onuva BB finns där invändigt. Snabbt på väg framåt 9 Origo Band. Som är uppe som tredje, som fjärde 1 Taylor. Det är 5 Boost Lane som kopplar greppet. Här kommer 9 Origo Band. Som laddar via spåren, har med sig 1 Taylor i anfall. Inför upploppet 5 Boost Lane. 9 Origo Band kopplar greppet och galopperar 1 Taylor längre bak. Vilket gör det lättare för Jonsson som drar undan. Här kommer 9 Origo Band. Diskvalificerad nummer 1, Taylor, Claes Sjöström.